Hejsan! Då är det dags för veckobrevet. Det är fredag. Jag har till slut fått upp hemsidan. Och på hemsidan så har jag lagt upp de två första uppgifterna. Och jag ska lägga upp fler. Har inte satt upp presentationen än. Och jag har inte heller satt upp affischen. Och när det gäller affischen, ni kommer få feedback. Jag tror inte att Kenneth har riktigt hunnit komma igång med att ge er feedback på dem. Jag har också sett till att ni har fått ett nytt klassrum och det är Illustrator-klassrummet. Och den har blivit lite fördröjd och i den så har ni också fått en uppgift. Och den uppgiften kommer också bli förskjuten några dagar. Och sen så kommer det kanske vara så att vi kommer ändra om lite i texten för projektet. Men i stort sett så är det, ska det vara som, så ska allting se rätt ut. Just det, när det gäller hemsidan, är det så att ni känner att det är någonting som saknas, så hör av er till mig så ska jag se till att leta upp någon bild som saknas. Kan jag lägga upp den? Och det var det med den. Sen så, just det, jag har ju också sett till att lägga ut bokningar för utvecklingssamtal. Så det har du också fått en länk till som jag har skickat ut. Jag har lagt upp den i klassrummet så du klickar på den och sen så kan du gå in och boka en tid utifrån de datorna som jag skrev. Om det är så att det är någonting som inte, någon av de tiderna som inte fungerar, så hör av dig till mig så ska vi se till att få ordning på ett annat datum så att du kan som passar dig bättre. Och vad mer? Nu ska vi se här. Just det, inför utvecklingssamtalet så kommer vi också prata lite grann utifrån de dokumenten som du har tagit fram, det vill säga dina framtidsplaner. Och sen också kan vi titta lite grann på din status. Jag har skapat en fil till dig som du kan gå in och titta på. Jag har skickat en länk till den åt dig. Och där så kommer den kommer uppdateras hela tiden och där kan du se din status på vad du har lämnat in och hur det ser ut helt enkelt med projekten och hur mycket som du måste lämna in för att få 100% och så vidare. Så om det är någonting som ser konstigt ut där så hör av dig till mig så ska jag se till att rätta till det så att det blir rätt. Och just det. Sen så är det faktiskt snart, det är höstlov snart, eller snart och snart, det är 3 veckor. Men tiden går ju som sagt väldigt fort. Och efter höstlovet, då kommer vi ha den andra närträffen. Och information om den närträffen, den kommer jag lägga upp inom snar framtid. Så du kan planera lite grann med din tid om du har tankar till att resa till Stockholm om du är någon annanstans. Närträffarna är ju som sagt var inte obligatoriska men de kan vara bra att komma till för då får du också lite info just när det gäller till exempel nästa projekt och så vidare och vi kommer gå igenom lite olika saker. Och då är det så också att det är samma veva som vi kommer börja med InDesign. Så då kommer också Kenneth ha en liten genomgång av just det. Ja, och vad är det mer då? Jo, så jag brukar ju också filma där. Och då ska jag se till att lägga upp filmer om det från närträffen. Så har du inte möjlighet att delta så kommer jag ändå att lägga upp en film så att vi kan titta på det. Ja, det var ungefär det jag hade att säga för den här gången. Nu hoppas jag att du får en härlig helg och klä dig varmt för det är faktiskt väldigt kallt ute. Om du går ut alltså. Ha det så bra och så ses vi i nästa vecka. Ha det gott, hej!